Välfärdssverige, frågetecken har vi satt efter det. Därför att väldigt många i Sverige har fått det mycket, mycket bättre. Det går ju väldigt bra för Sverige. Men klyftorna ökar. Och där är vi riktigt illa ute jämfört med de andra nordiska länderna. Det ska vi diskutera vad det beror på senare. Men en grupp som har det jättetufft, det är pensionärer. Det finns 245 000 pensionärer som lever i så kallad relativ fattigdom, och det här är ett EU-begrepp. Det vill säga på ungefär 12 000 kronor i månaden efter skatt. Och då ska det räcka till precis allting. Ofta blir det kvar kanske en tusenlapp eller under en tusenlapp. Och många av dem som drabbas är kvinnor. Kvinnor som har varit kanske de som har burit upp samhället, jobbat inom vården, barnomsorgen och som har nu ser framför sig ett liv i fattigdom. En del av dem står utanför på Mynttorget och demonstrerar i tantupproret varje torsdag. Så här ser det ut, och 45 minuter står de där och vill att politikerna ska fatta hur illa det är ställt. Två har jag bjudit hit, och det är Inger Stark. Välkommen. Och Margit Binnes. Och nu brukar inte mina gäster ha hatt på huvudet, så man måste fråga er varför ni har hattar. Vi heter inte Tantupproret, utan Tantpatrullen. Tantpatrullen. Mm. Ja, som bildades för 5 år sedan. Ja, jag ber om ursäkt. Ja, av ett gäng mycket arga tanter. Mm. Och då började vi med, ja, vi började i en valrörelse och sen har, och nu står vi vid Mynttorget varje torsdag under säsong. Från mars fram till och med nu, mitten på juni och sen hela hösten. Men hur, om man nu tar er två som är 70 respektive 71 år gamla. Hur ser det ut om vi börjar med dig? Med... Hur ser din ekonomi? Hur mycket har du kvar när du har Det vet jag inte betalat. Riktigt, för att jag lever på min buffert så att säga. Så att, ditt sparkapital? Ja. Den bufferten som jag försökte få ihop mellan jag var 65 till 70. Mm. För jag kände på mig att mina pengar kommer inte räcka. Mm. Men jag kan inte jobba längre nu inom barnomsorgen. Och så att jag kör ju alltid över lite varje månad kan man säga. Och jag är väldigt glad att jag har den där lilla bufferten. Och då är ju du en av många som är i den här gruppen. Mm. Det vill säga du har jobbat inom barnomsorgen. Mm. Har du jobbat heltid? Jag jobbade heltid tills de sista 10 åren och jag har jobbat 37 år. Och sen fick jag ju 2 diskbrock, så då gick jag ner på 75%. Mm. Så det försvann ju väldigt mycket pengar där. Mm. Men under de sista 10 åren så höjdes ju våra löner som förskollärare väldigt mycket. Mm. Och när jag blev 65 kände jag att... Om man nu ska förstå liksom hur det ser ut då, för du har ju en liknande situation, vi ska gå in på den sen. Kan ni åka på någon semester? Finns det pengar till det? Gotland, hälsa på en vän och bo gratis. Bo gratis, ja. Mm. Det är ju lycka. Ja. Och jag bor i min kolonistuga som jag är väldigt lycklig att jag kan behålla med nöd och näpp. För en del pratar om att man kan inte ens unna sig att gå ut på ett café, man kan knappt gå på bio. Mm. Sådana här saker som man tänker att nu när man blir gammal och äldre så ska man kunna göra det. Mm. Mm. Men där räcker inte pengarna. Nej, det gör det inte. Nej. Nej. Tyvärr, någon gång kan man gå ut och äta. Mm. Kanske en gång i månaden och dricka lite vin till maten. Men annars så... Nej. Nej. I ditt fall så har du jobbat... Du har varit undersköterska, stämmer det? Nej, jag jobbade först på postgirot och sen utbildade jag mig till barnskötare. Barnskötare? Ja, och sen jobbade jag på förskola. Men sen efter några år, jag skilde mig och var ensamstående mamma. Och efter ett år där så, 71, så bröt min reumatiska sjukdom ut. Och det gjorde ju, nej inte 71, 77. Men det gjorde ju att jag, långa sjukskrivningsperioder... Till slut fick jag en hel förtidspension, en sjukersättning. Och sen kunde jag börja jobba halvtid. Men då var jag ju tvungen att omskola mig och börja på en stadsdelsförvaltning istället. Och det här gjorde ju naturligtvis att det blev en väldigt låg lön. Mm. Och sjukersättningen är ju inte speciellt hög. Mm. Och det gör ju sen att jag fick en väldigt låg pension. Hade ni trott att ni skulle hamna i det här? För någonstans...
så har, tänker jag, att välfärdssverige, då tänker man trygg ålderdom. Mm. Det har varit såna politiska paroller. Mm. Folkhemmet och så. Hade ni trott att det skulle bli så här? Nej, inte riktigt. Det är ju det som är det stora problemet också. Att man inte tänker på det här med pensionen när man är mitt uppe i yrkeslivet och har så mycket annat runt omkring sig. Man glömmer det då. Mm. Jag tog ju en pensionsförsäkring. Jag hade bara råd att betala 200 i månaden. Men det gjorde jag väldigt sent. Det var när min man då sa ifrån, nu måste du fixa det. Mm. Jag hade inte tänkt på det innan och hade inte heller riktigt den ekonomin. Mm. Och den ger mig nu 1 000 kronor extra i månaden. Mm. Men för övrigt, alltså pensionen är 12 000 och så blir det 13 då. Jag har ingen bostadstillägg. Och jag lever ju på marginalerna, så pengarna tar ju slut innan månaden är slut. Vad händer om man behöver gå till tandläkaren? Inget. Det går inte. Jag tappade en flisa för 1,5 år sedan från en tand. Och så beställde jag tid. Och då var det november. Och sen, men herregud, det är ju jul. Och det är januari. Jag ringde återbud. Och där vid lag är jag. Och sen började jag ju använda så mycket av bufferten. Så jag måste väl på något sätt. Vi började ju att prata med att ni är arga. Mycket arga. Det kan man förstå. Vad är det ni vill säga till politikerna? Vi vill helt enkelt, alltså, vi har två krav som är absoluta. Och det är ett annat pensionssystem. Nytt, det går, det går inte att lappa och laga och fixa i det som finns. För pensionssystemet är uppbyggt så att det skapar fattigpensionärer i hög utsträckning. Och många är kvinnor som har varit hemma och tagit hand om barn eller jobbat inom vården. Och sen kräver vi dessutom att den här pensionsgruppen som sitter i hemliga överläggningar, som måste vara överens, att den upphör och att man faktiskt debatterar pensionerna i riksdagen. Mm. Det ska vara en öppen diskussion. Man ska kunna gå in i en valrörelse och diskutera pensioner. Och sen att väljarna då tar ställning till vad man tycker att de har för bra förslag. Mm. För jag tänker i ditt fall, du har tänkt ändå lite grann på att du måste ha en buffert. Ja, du har sparat för att du var rädd att hamna i den här situationen. Alltså ett halvår innan jag bestämde mig för att nu går jag när jag är 65, för att jag orkar inte längre att jobba i förskolan. Det känns, nu är det bra. Och då, för du var utsliten av diskbråck. Ja, det kan man säga. Så hade jag haft diskbråck och då började jag ju tänka att halvår innan, kommer jag att klara mig? Så jag började fundera. Och så ringde jag runt och så fick vi en föreläsning om pensionerna i den vevan, för det var så många som gick i pension. Mm. Och så tänkte jag så här att, nej men, jag kan ju jobba extra. Så tänkte jag. Mm. Och så började jag göra det och så tänkte jag, nej, nej, det går inte. Det blir för jobbigt, för hårt att jobba extra. Mm. Att man skulle ringa in och vara sjukvikarie. Mm. Och det är alldeles för tungt. Så ett halvår innan började jag fundera, men jag bestämde mig. Jag går i alla fall. Mm. Nu har ju bland annat Fredrik Reinfeldt sagt väldigt uppmärksamt att man ska jobba till man blir 75. Ja. Ni är 70 och 71 år gamla. Mm. Och utslitna väldigt mycket. Ja. Reumatism har du och diskbråck. Vad säger ni när man säger så? Ja, men vi blir vansinniga. Ja, vi blir vansinniga. Mm. Vi blir ännu mer arga då. Mm. Det är fullständigt vansinnigt. Ja. Alltså, det fanns inte en chans för mig. Jag var bara precis nybliven änka. Jag visste att jag skulle få en jättetuff situation. Jag hade ingen buffert, för det hade jag liksom, fanns inte en chans att ha en buffert. Mm. Då tänkte jag precis som Margit, jag kan väl hoppa in som vikarie på förskola. Men jag menar, det var ju väldigt korkat tänkt. Jag hade ju en gång blivit tvungen att omskola mig. Mm. Klarade inte av förskola, så det gick ju inte. Nu sitter jag i förvaltningsrätten några gånger i månaden. Mm. Och det blir ju en liten extra. Det blir ju det. Ni sa ju båda två här innan vi började till mig att det är svårare också när man lever ensam. För då, annars kan man dela en hyra med någon. Det kan ju finnas människor som inte vågar skilja sig, som lever i väldigt dåliga relationer för att man hamnar i en fattigdomsfälla. Ja, jag tror att jag har bevis på det, eller på säga, men jag kan inte berätta vem det är, men jag vet om att det finns folk som gör det. Av rädsla för att hamna i en svår situation. Ja, att de vet att de kommer inte klara sig. Nej. Mm. Och det är ju det som också gör oss så arga. Vi har ju hela vårt vuxna liv bråkat och slagits för att kvinnor ska vara ekonomiskt oberoende. Ja. Man ska kunna skilja sig om det inte fungerar. Mm. Och nu är vi tillbaka i liksom det. Allt det här som vi slogs för, det är ju
Slår tillbaka på alltså, oss. Alltså, ensam, då går en, jag kan inte vara ekonomiskt oberoende egentligen. Vad gör det med en människa i det här erfallet? Att aldrig ha råd och vara rädd att man inte kan gå till tandläkaren. Ni lever på marginalen. Händer det någonting, då finns det inga pengar. Alltså man kan ju bli lite bitter, men jag tänker så här, jag ska inte bli det. Nej. Jag ska vara en glad istället. Pensionär och arg istället. Ja. Men det är klart, då får man ju dra in på det. Och inga nya kläder, alltså kläder på rea, självklart. Mm. Och mat på, som extra pris på. Det är hela tiden så man jobbar. På tisdagar går man ner till ICA och handlar och får 5% rabatt. Och så köper man på sig allt man behöver. Och alla extra priser och sen den här lilla pensionärshyllan som jag säger, där det ligger varor som går ut om 2 dagar. Det är där man handlar och fryser in och så då klarar man den biten också. Vad hade du tänkt att hur det skulle bli att bli pensionär efter det? Jag var väldigt orolig för att jag inte skulle klara mig, men mina barn, jag har ju 2 pojkar, de sa men vi hjälper dig mamma, men man kan inte leva på allmosor, så jag sa. Jag var... För det är så det känns, att man måste be om sina barn om hjälp. Ja. Fast det gör jag inte alltid. Nej. Har ni fått gehör för att ni står där varje torsdag? Ja, det tycker jag verkligen vi har fått. Vi får ganska väldigt mycket uppmärksamhet. Nu sitter vi ju här. Vi har varit med i väldigt många tidningsartiklar. Jag i Expressen, Marianne Eriksson i Aftonbladet. Och jag i Expressen. Och du i Expressen. Och sen har vi ju varit på dansk tv, fransk tv. Tysk tv. Så att... Nej, ni blir intervjuade av utländsk media. Är det så att är de förvånade? För bilden av Sverige är ju att man har en tryggad ålderdom. De är förvånade. Alltså, de blir förvånade. Du sa ju förut att Sverige är sämst i Norden. Vi är ganska dåliga om man ser över hela Europa egentligen faktiskt. Vi har en ökande andel fattigpensionärer i vårt land. Ja, de blir ganska förvånade faktiskt. De blir det. Sen får vi också väldigt, väldigt mycket uppmärksamhet av de som går förbi oss när vi står vid torget. Det kommer ju fram massor av, framförallt kvinnor men även män, och pratar med oss om vad bra det är att vi slåss för det här och att det är så viktigt. Och så berättar de hur de har det. Och det är ju väldigt många som har precis så här illa som vi. Vi träffade ju Strandhäll också, då var jag med och 2 stycken till. Och Annika Strandhäll som ju sitter i regeringen är där ute och kommer in nu. Jag ska ta med mig några av era frågor till henne. Tack för att ni kom. Tack.